Dag 48. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Repetition. Jag. Du. En klänning. Är. Klänningen. Här. Finns. Tar. Kan. Inte. Ja. Det. Går. Bra. Vad. Tack så mycket. Byta. Byter. Byta. Byter. Ett kvitto. Kvittot. Kvitton. Kvittorna. Ett kvitto. Kvittot. Kvitton. Kvittorna. Leta efter. Letar efter. Leta efter. Letar efter. Passa. Passar. Passa. Passar. Om. Om. Spara. Sparar. Spara. Sparar. Dialog 1. Jag letar efter en klänning. Jag letar efter en klänning. Här finns klänningar. Här finns klänningar. Jag tar den här klänningen. Jag tar den här klänningen. Kan jag byta klänning om den inte passar? Kan jag byta klänningen om den inte passar? Ja, det går bra att byta om du sparar kvittot. Ja, det går bra att byta om du sparar kvittot. Vad bra! Vad bra! Okej, det blir 156 kronor. Okej, det blir 156 kronor. Jag betalar med kort. Jag betalar med kort. Dialog 2. Kan jag byta de här byxorna? De passar inte. Kan jag byta de här byxorna? De passar inte. Ja, du kan byta byxorna om du har kvittot. Ja, du kan byta byxorna om du har kvittot. Vad bra! Här är kvittot. Tack så mycket. Vad bra! Här är kvittot. Tack så mycket. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.